Halo Bang Cacing, Abang Bek, ketemu lagi sama Poika. Hari ini ceritanya Poika mau bikin prank di ulang tahunnya Ted yang keempat. Jadi ceritanya nanti Kol atau Bangsa Benih jatuh di atas kue tart yang padahal di dalamnya itu kosong, nggak ada kue tartnya sama sekali. Jadi gimana reaksi mereka ya ngelihat kue tartnya Ted jatuh di lantai, terus padahal itu bungkusnya kosong. Nah nanti pas udah kue tartnya jatuh, baru ada yang ke dalam bawa kue tartnya gitu. So Poika mau diskusi dulu sama Bangsa Benih sama Kol. So, vem ska ta med tomakartongen? För att jag måste hålla kameran. Och en kamera ska stå upp också. Och en ska du filma med. Och en måste visa reaktionen från publiken. Och en du kan filma det som händer. Tror du? Ja, det tror jag. Nej, om du som är ramlad. Vem som ska hålla en till kameran? Ja, för att jag har bara två. Jag tror den här ska visa hur de reaktionen. Ja, men den står ju still. Den står ju på någonstans. Och sen kan du hålla din telefon. Ja, jag kan hålla min telefon. Ja. Och då visar du en filmar det som trillar. Eller om du ställer den andra kameran så att den filmar på båda. Förstår du? Ja. Bang ini mau coba gimana dia jatuh. Du ska säga Happy. Nej. Va? Här är tårta. Här kommer tårtan. Okej. Det där blir jättebra. Det där blir jättebra. Är det bra? Ja, lite ont i knäna. Det var så med mig också när jag fejkade. Det måste vara matta. Det måste vara matta på golvet så annars blir det för hårt tror jag. Fast han kan komma vänta lite så folk undrar vad som händer liksom. Du kan vänta lite. Ja, jag hör ljudet. Sen väntar jag typ 4 sekunder, sen börjar jag gå. För det tar 5 sekunder gå antar jag typ. Ja, för jag måste hinna säga, åh jäklar, där rök tårtan. Fan, nu fick jag grädde på magen. Eller någonting jag säga. Och den kommer med en kvittat. Vad ska jag säga då? Jag kan ropa på dig. Ika, jag har fått grädde på magen. Kan jag säga. För att ytterligare. Och så blir det på mattan innan. Då kommer vi utifrån där. Och så går vi in. Och så snubblar jag på mattan där. Och så står du utanför bakom. Lite grann väntar tills jag har ropat färdigt. Men nu Det jag har sagt. Ni måste hitta tårtan som ligger i förråd. Från förrådet. Ja, det är bakom. Men kan ni visa? Kan vi gå dit och så här visa mig? Och så ställer vi dem där ute. Ja, det får gå därifrån. För ska jag stå där ute? Eller ska vi ha båda? Ska vi ha den riktiga tårtan i förrådet? Ja. Det kan vi ha. Den riktiga tårtan så tar vi bara fake där. Och så kommer du med tårtan. Var ska jag stå som... med riktiga då? Var ska jag stå med då? Men han kan ju hämta i förrådet den riktiga. Så den kan stå där, så visar jag. Han räknar till 1, 2, 3, 4, 5. Då kommer du med en här är den riktiga tårtan. Då får du säga här är den riktiga tårtan. Ja, Okej. Okej. Då slutar vi tårtan. Nanti kita lihat gimana sih, oke? Halo Bang Mamen, Cancing, Abang Bek, ketemu lagi sama Poika. Hari ini adalah ulang tahun Ted yang keempat. Sekarang Poni lagi bikin kue tart buat Ted. Yuk kita lihat yuk. Wow, gratis Ted, 4 år. Tuh bikin drum-druman Poni. Ada drum-drumnya tuh. Gulig.
Ted spela baseball. Tennis. Just det, tennis. Baseball är det andra. Jag är bättre än dig. Vad sa han? Jag är bättre än dig. Självförtroendet finns där. Han får inte press. Så nästa boll måste... Boom. Dun, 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 dun. Yeah. Nej, du måste vara fin. Som när du är glad. Kan ni bli emellan? Kom nu. Pappa ber dig. Sen tror jag man kan ställa in Så, och du får framåt. sen håller du in Nej, titta! Här! Tante Pia. Tati. Ska du pussa pappa lite? bra. Lite lösning. Så. Just det. Det är bra nära stark i alla fall. Bra nära. Styr den därifrån? Vänta till alla. Nej, vilken? Ska vi vänta tills... Ja, hon lägger ut hur mycket som helst. Det är matlag. Oj, är det nu? Eller hur? Sätt nus. Jag tänkte precis säga det. Är det förrådet eller? Ska alla bakom där? Va? Hur många ljus är det? 1, 2, 3, 4. 4. Ska du någonting om du blåser ut ljuset? Men du får inte säga det. Vad önskar du då? Du får inte säga. Peter. Så, ska vi sjunga? Vad ska jag säga? Linus! Men ni vet inte vilka låt jag kommer att välja. Jag må Han leva! Ja må han leva! Må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för Ted. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Oj! Oj! Ja, älskling, du får hämta den andra tårtan. Ja, vi gör också en tårta. Kom Carl, du måste hjälpa mig. Okej, då vi fickar först. Där kommer Linus med en till tårta. Juhu! Ska vi äta tårtan nu? Så,
vi kan ta det. Vad var det? Bra! Ted, hur gammal är du nu? 4. 4. Var det inte på måndag du fyllde? 4 år. 4. 4, var det inte 5? Nej, 5 inte. Inte 5, 4. Ja, 4. Ja. Mm. Blomman kanske jag tog om du vill. Vill du ha blomman? Är det du? Så. Ska du något? Jag lägger bara någonstans. Så, ja. Kanske farmor, kanske Abbe, kanske pappa. Kanske någon med jättestor mage och vitt skägg. Det är Astor. Astor är dumpetin. Alltså inga tomter. Faster Anna! Cake. Gott. Blåbär? Eller? Tyckte du jag var klumpig ner i? Hade du Bianca? En blåbär. Nyttigt. Kalau kecewa katanya kecepatan tahu. Habis kalau nggak pas lagi ngumpul kan nggak kelihatan orangnya. Reaksi muka mereka. Lycka till sig. Oh, det är ont på knäna. Båda knäna. Okej. Vi har inte någonting. Du, ska vi öppna paketen när vi har fickat färdigt? Ja! Öppna paket. Vi ska inte vänta till långt sedan. När vi har fickat färdigt så öppnar vi paket. Det tycker jag Men blir du bra. sa att du skulle ge dem till mig. Nej. Va? Skojar du? Nej. Nej, du ser. Då är det jag som ska öppna paketet. Nej. Jag fyller år först. Men det är du Och då är det... Då ska jag få bestämma. Du lurade Anna. Ja, det gjorde jag. Förlåt. Ja, Anna. Du genomskådade mig till. Oj, så fylla år. Ja. Ja, det var väl då senast gången då så. Det är blå grädde. Blå grädde. Kom igen. Håll. Vill du en till? 4 stycken fruntimmer. Halloween starta. Nu har ju Linus köpt ett extra tårta för din räkning. Ja, nu måste du smaka på den med. En halloween-tårta. Den ser ut som en pumpa med en sån här grön där uppe. När ungefär är Gustav färdig? Han kommer in vid 6-5 så... Okej, vad bra. En paket då. Jag trodde från Är det från Jerry? Den är från Jerry. Vem är Jerry? Kan du peka så jag vet? Där! den är Ica på firma som vi tittar på Ica slutet sen. Ni kan få till den. Oj! Vad är det? Vad är det? En Sköldpadda? Nej? Jo. Oj, jag ser! På Mario! Oj! Wow! Vad säger man då? Tack. Vad ska vi göra av det? Kan du lägga i min säng? Det ska ligga i min säng.
Jaha. Det är pappas säng. Nej, i min säng. Ja, men, Då kommer du ju ändå till pappas säng. Nej, vi måste tänka på gästerna först. Abbe vill ha den rum. Nej. Ja, du vet. Bara en. Har du fått någon gullig till det? Du får ju någonting från Tobias också, va? Ja, men jag har 2% av det. Kommer du redan? Nej. Oj, inte röra! Sorry. Vem var det som fick du den av? Nej, han äter inte Andreas. Tobias. Så sitter du i farmor. Tobias. Eller Tommy. Eller Tobbe, ja. Rättare. Ja. Titta! Det finns med tårta. Tack så bra för dig. Det var jättegod tårta. Ja, tack om Sebbe. Va? Nämen! Åh nej! Wow! En grön dus. Ja. Vad säger du? Ja, det är bara en lapp som man kan ta bort. Jag tänkte på du man gillar kan få grön ta. eller pappa som är grön. Den är från Ica och Linus. Men du, innan du öppnar nästa, så säger man. Vad säger han då? Där borta. Tack Tobias. Varsågod. Du kan även öppna tandborsten. Den har bara en. Det är ljudet, va? Ja, det står den. Lite ljudet. Vad fint med blåa färger. Kommer du ihåg vad önskar du till oss? Kommer du ihåg? Nej. Nej, du önskar Jag önskade oss något annat också. något annat. En ficklampa. Kanske det. Kommer ihåg. Han kommer ihåg vad han sagt, alltså till olika. Det är bra gjort. Så kommer jag ihåg själv. Vad är det här? Oj! En ficklampa. Oj! Den funkar i alla fall. Ja, det gjorde det. Det var jättestarkt. Ja, En verkligen. blå. Den andra då? Nej, den. Nej, det gör ingen. Börja gärna Okej. med den. Det är okej. Börja gärna med den. Det är en bra idé. Det blir lite konstigt då. Ja, det är ju mörka tider. Det var ganska klokt procent att fråga efter ficklampa. Vill du hjälpa mig? Ja, okej. Jag ska hjälpa dig. Så, nu kan du öppna själv. Tror jag. Eller? Du får säga om du vill ha hjälp. Jag ska hjälpa i så fall. Den heter, vad heter den? Panna. När han går. Precis, och då tappar han inte den utan då kan han ha den här. Eller på armen eller någonting. Det kan till barn också tror jag. Ja. Det blir bra. Ja. Behöver du hjälp? Kom Linus och tante Ica verkligen. Batteri! Det var det roligaste du har fått idag, va? Batteri! Jajamän, visa alla då. Titta! Ja. Ah, den där där. Men du ser som en dumma. Ja, det sitter du är in. Du gör rätt. En småfinger. Jag fick höra från mamma också. Och pussy! Alhamdulillah. Biar bagus di videonya. Biar kelihatan, biarin depan busnya kelihatan kan. Nah. Den är Hadiah-hadiah. väl inpackad den där tror jag. Så, Om Linus är lite bussig med packa. ja. Vad är det då? Vad är det? Vad är det här? En ficklampa ju. En ficklampa. Ja, en matchande blå färg. Det var blå du ville ha, eller hur? Ja. Ja. Vad säger man då? Här. Tack så mycket. Ja. Men bredvid dig, vad var Du det? har bredvid här från Isabella. Bianca. Vad är
Läsa det. Det är något står det på papper. Om Linus kan hjälpa dig, vad Ska jag hjälpa? Grattis Ted på 4-årsdagen. Önskar faster Anna, kusin Bianca och kusin Isabel. Åh! En blå paket också. Ja, du gillar blå färgen. Så. Så. Vad är det Vad här? är det? Ett par strumpor? Nej! Vad är det Ted? Beskriva. Berätta vad det är. Berätta. Så alla ser förstår. Nämen! Och vad är det? Det finns en till. Hallå! Titta! Det står titta! Fint! Det är till julen. Så han kan hänga. Ska vi hjälpa lite? Visa strumporna. Titta! Nu nissarna verkligen jobbar på master. Ted, berätta, vad är det? Det är inte färdigt då. Wow! Den är god. En dinosaurier. Yeah! Du får bygga med pappa. Är det slut? Nej. Du får hämta den. Där, från Carl. Försiktigt med magen. Vilken stor låda. Vems det från? Från Karl. Carl. Från Från Via. Carl och Gustav. Oj! Oj, kolla här. Oj! Kolla här! Wow! Wow! Vad mycket ljus! Discobil. Men vadå? Finns det en till va? Vadå? Vad vet han det? Han visste att det var 2 paket. Jaså? Han redan frågat Anna igår kväll. Anna, du tog med sig present va? Och vem var det ifrån? Från Carl och Gustav. Ja. Vad är Vem det? var den här ifrån? Tante Pia. Carl. Och Gustav. Nej, det kan man ha. Nej, det får inte ha. Nej, okej. Då har du en sån riktigt va? Vad ska vi göra med hela det vi har gjort då? Den där, det börjar låtsas. Ja. Den börjar låtsas. Men den är bra. Vad häftigt! Det var en låtsasklocka. Ja. Wow! Kommer du ihåg att du fick en paket Man av kan farmor? projicera bilder. Jag vet Ja, inte. Jag tror. Jag tror det var så att Den ligger i ditt rum. Kolla, pappa. mycket. Den kan titta, Gustav. Den kan titta. Mycket. Det är 3 feet. Det är en feet ungefär som är det fot då. Är det riktigt så den till... Här med! Du har redan öppnat den en gång. Ligga Just det, från up to max. Åh, pengar! Titta! Vem kommer det ifrån? Nej, vänster ska vara mot. Jag kramar farmor då. Kramar farmor då. Ja. Ja. Ja, säger man tack? Tack. Har du sagt tack till alla? Verkligen? Tack. Ja, jag tänkte jag skulle få en kram sen. Ska vi lägga dem i den här? Ja. Det kan vi göra så länge. Här. Ska vi stoppa i batteriet i den?
Nej, men då kan du inte visa dem. Ska jag hjälpa när vi kommer lite sent? Okej. Vad är det här? Pappa kan hjälpa till. Varför då? Pappa kan hjälpa till där. Det kan snurra runt. Försiktigt. Och sen så ska man... Jag hittar det. Så får du börja det lite så. Så att ni får börja det i magen. Han känner. En gitarr, pappa. Ta lampan. Håll lampan, det kan inte behöva det. Det kan vara mörkt. Det kan vara mörkt. Vad har hänt med dem? Jag sondar. Vad är det? En riktigt rum! Wow! Från mamma och pappa. Till dig. Vad är det för något? Det är Zimbal. Fallet och film. Wow, vad tjusigt. Wow! En riktigt rum. Prova. Prova det. Mm. Vänta, vi måste... Oj! Titta! Oj, varsågod. Varsågod. Är det till mig? Nej, det var mamma och pappa Oj, då blir det wow! Pappa fick den! Alltså han är ju helt fantastisk din pappa. Spela för oss då. Kom igen. Har du sån pedal där eller? Du får trycka på den. Wow, vad snyggt! Yeah! Och så kör du lite på de andra där.